heter Alva och det här är Vikingåsens skola. Jag är elev här och det ligger i Jomala. Och jag heter Tilda och här brukar elever spela kula. Här är våra klasser. Ja, men hej! Jag håller på att vässa pennan, så jag vill helst inte störa den. Jag har jättemycket business för mig här nu. Så. Sen ska jag också dricka kaffe. Det är lite tajt just nu, om vi säger så. Men ni är välkomna tillbaka nästa vecka när jag har läst pennorna färdigt och druckit upp ett kaffe. Det här är vår lärare. Pennorna sa. Ja, han vässar pennor just nu. Han dricker mycket kaffe. Jag måste satsa lite på jobbet. Det här är vinden. Jag har aldrig varit för här förut, men det här är verkligen spännande. Här är mycket saker från när vi har haft teater. Till exempel, här var från julavslutningen och Och bakom den så finns det en svagga. Jag är Bernt. Jag är skolans föreståndare. Hur är det att jobba som rektor? Det är bra för det mesta. Ibland kan det vara lite tungt. Hur länge har du jobbat på Vikingåsens skola? Jag kom hit första gången hösten 1983. Vad heter du? Jag heter Dennis Björk och jag jobbar som elevassistent här på Vikingåsens skola. Hur hamnade du i rullstol? Jag fick en sjukdom som heter MS redan från 1985, men egentligen fick jag min diagnos 2004. Är din sjukdom smittsam? Nej, den är inte smittsam. Den förstör nervbanorna i kroppen. Så därför fungerar inte mina fötter och mina händer så bra, för att jag får inte impulser ut. Och det är ungefär 40-50 på Åland som har MS och det drabbar oftast äldre människor. Hur klär du på dig? Jag måste ofta ha stöd och så jag sitter och sätter på mig tröjan och byxorna och så jag sitter och sätter på mig kläder, för annars du har dålig balans så faller jag om jag sitter och klär på mig. Hur går du på toa? På toan så använder jag den handikappanpassade toaletten som finns här vid ingången. Och där finns det som en stöd på toaletten, armstöd, så jag kan flytta mig från rullstolen då över till toaletten på det sättet. Varför jobbar du på Vikingåsens skola? Jag tycker om att jobba med barn och hjälpa då barnen. Och sen är det bra också att ni unga får se att även funktionshindrade kan jobba. Att vi kan också göra... dra vårt strå till stacken, som det heter, att man kan få tjäna pengar också fast man är funktionshindrad. Vad gjorde du när du inte var i rullstol? Före jag fick min diagnos MS så hade jag en egen firma som gjorde träprodukter. Bland annat kan ni se mina produkter om ni ser på pommer från galjonsfiguren, och bakåt så finns det ornament. Och den som är 7,5 meter lång och 50 cm, det har jag gjort för handen. De blomstermönster på pommen, det är jag som har gjort dem. Tack för intervjun. Ja, det var så trevligt. Ja. Fick du med allt nu då?